Det som kan hända ibland för ett del med fyrbacklinjen är att man ramlar väldigt djupt ner med backarna och man hittar isyta framför. Åh, jätteläge för Jesper Eriksson! Och ska han ta sin egen retur? Ja, när vi står och babblar här om fyrbackslinjen så händer det här. Franko, du får ta en närmare... Ta oss igenom det här, guida oss igenom det här. Lite dilemma här, inte minst andra halvlek på Skalpen Nord. Det var offensivt undermåligt av Edsbyn, vill jag säga. Och där hittar Martin Frid just. Han får själv utnyttja sitt egen initiativ där. Det kanske är det som är melodin, den som fixar hörnan får skjuta sen. Ja, eller hur? Och kanske att han själv ska lära sig förstå vad han kan också. Det är lite grann där det sitter, tror jag. Har vi läge för Villa nu som kommer in i straffområdet. Bra tryck, bollen trillar fram till. Ja, det var på gång. Det kändes hela vägen. David Karlsson gör 2-1 till Villa. Franko tittar på repris och berätta varför det blir så här. Det är Daniel Andersson som gör en väldigt bra prestation. Allt för försiktiga nu kanske. Och där kommer det ändå. Som sagt, Martin. Det är Martins match det här för hemma i hemmalaget. Tidigare finns ju också naturligtvis med i de här lägena. Mm. Så är det Daniel Andersson. Och hittar han. Ja, det är straff där, ja. Jag tänkte det där känns som att det kan bli... Det är Johan Malmqvist som kliver in och straffar också den här säsongen. Till Berga bommar han 2 stycken faktiskt. Men den bommar han inte. Nej, den satt rätt bra. Det var... Gick fram och markera lite mot Erik Persson av någon anledning, jag vet inte. Men det var en perfekt placerad i Erik Perssons vänstra kryss. Det är precis vad man som tränare var, Franko, vill se i det läget. Och där... Ja, Jocke Svensk som har läge. Jocke Svensk kliver in, får sista möjligheten, men det var, hjälpte inte. En halvdesperat jakt kan vi väl säga.